Jag har inte övat, varför? Thank you.
Thanks. Ja, hej och välkomna allihop till den här spelmansstämman. Så kul att se så mycket folk igen. Det är ju ett par tre år sedan vi hade den här stämman sist. Men jag hoppas att ni ska få mycket, mycket härlig musik här idag. Och den här ingångslåten får man väl ha lite överseende med kanske. Det är inte så lätt att spela i takt när man går på rad som jag gjort. Men jag lovar att ni ska få höra den riktigt nu. Välkomna! Thank you.
är det 3 år sedan? Varför? Ja. Ja, just det. Ja, vi ska fortsätta med en annan låt här nu. Som ni har dansat till många gånger, tror jag. Den var på Capri, vi mötte varandra. Den hade många olika texter, den här låten. Men vi ska ta och spela den nu i alla fall. Göran Svenning skrev en text till en brudvals som vad heter han nu igen? Just det, David Hellström har skrivit åt den. Den var med i en tävling, i en musiktävling, den här låten, och den blev diskvalificerad utav texten "Dina bröst är som toppar", och det fick man inte säga 1907. Men han vann med en annan låt, Hellström, "Sinsta skär". Det var också 1907. Men vi ska ta och spela brudvalsen efter Göran Svennings text om Hellströms opposition. Thank you.
Tack ska ni ha. Vi ska spela en låt som heter Båtsman Däck, eller rättare sagt, han var båtsman Däck, var nyckelharpsspelman och fiolspelman. Österbybruk någonstans där kring. Han hade lite andra öknamn också, den här Båtsman Däck. Men den här polskan kallas gemint för Båtsman Däck. Vi ska spela den här nu. Polska efter Båtsman Däck. Jag så hörde med två nyckelharpor, alla dragspelen och fjol. Men de hade lite backning av fjolerna där bakom också. Ja, nu vet jag inte, det var det väl alla allspelare som jag sagt, tror jag. Men jag tror vi ska ta och spela Kväsarvalsen. I alla fall, så ni får vara med och sjunga lite allesammans. Yla, det är alltid bara att yla lite sådär. Ja, jag var Eddie. Det var engelska. Ja. Det är inte dåligt. Vad fan, vad man blir bildad ju äldre man blir. Ja. Så är det. Jag tänker på alla de här som inte finns idag. Som har gått åt i den här coronan och alla andra skit. Jag tänkte vi ska tillägna Kväsarvalsen till alla de som inte är med idag. Thank you.
vackraste kvanting som vi någonsin i livet gett. Något av min fintagelanting, det är aldrig bättre än någonsin vi sett. Tack ska ni ha. Nu får vi återgå till en spellista här. Ja. Ja, hallå allihopa. Sven heter jag och ska försöka hålla ordning på de här konstnärerna som ju spelmän är. Jag heter Sven, men brukas kalla för Långväga Sven. Och det var som sådan jag träffades i Rolf här vid Strömby Lada, Leans med en ko. Och då säger han, vi ska ha spelmansstämma på söndag. Kan du komma och prata lite i micken, vore det fint. Och här är jag nu. Varmt välkomna ska ni vara allihopa. Och vi ska försöka få ihop ett program här. Ni ser att det är diskussion om vem som ska börja och vem som ska sluta. Men det blir nog någonting. Varmt välkomna allihop. Nu snackar de lite om vilka bitar de kan och så vidare. Men de kallar sig i alla fall för dyrspelsgruppen. Ge dem en varm applåd så kanske de vågar börja spela. Vi tackar så hjärtligt för detta. Det här är ju lite blandade dyrspelar här. Vi har ju Ingemar Söderström längst ut där. Sen har vi Bengt, vad det nu är han heter i efternamn. Det har jag glömt bort. Nilsson. Ja, det kan man också heta. Sen har vi Miriam här, Strömberg eller Blad eller vad det är hon heter, Blad. Så har vi Eva Jörgensen här och Sven Haraldsson har vi fått med också. Ska vi se om han kan de här låtarna. Inger tror jag kompar på gitarr faktiskt. Ingrid, förlåt. Och jag tror jag vet vad jag heter i alla fall. Jag heter Mikael Svensson. Vi tänkte vi börja med en schottis. Fula schottis. Så tar vi en vals som heter Kärrsjövalsen. Thank you.
och så tänkte jag att vi avslutar med Tyrolerpolka. Ja, de kan bara de vill. Och nu har vi något som kallar sig för rotblöta. Och det är ju vad vi bönder behöver just nu för att klara det ena och det andra. Och jag ser att det är några stycken som rör sig där uppe i backen. Alla blir vi ju äldre. Har ni hört den här historien om förre statsministern Göran Persson? Han var på ett äldreboende, så sa han till en av de intagna: vet du vad jag heter? Vänta där du är, sa gamla Ida, så ska jag hämta föreståndarinnan så kan hon klara ut dig. Äkta smålänningar från Nybro, ge dem en applåd. Jaha, då ska vi spela ett gäng låtar här. Vi är delar av rotblöta, vi saknar ett par stycken, men vi ska försöka ro ihop det här ändå. Vi börjar med en egenkomponerad låt som jag har valt att kalla för Sadistsnoa.
så kan det låta. Tack så mycket för det. Så kör vi lite mer dragspelsbaserad låt, en låt som vår dragspelare Beppe har gjort här som heter Snöpolsk. Vi ska ge oss på som kanske vår sista låt. Måste på hur mycket ni klappar efteråt om det är en extra, men ett litet minipopperi som börjar med ett stycke av Vivaldi, Våren, som vi har bakat ihop med några jigs och reels. Thank you.
Tackar så mycket, tack så mycket. Ja, det var tillräckligt bra, vi kör ett litet extra nummer då. Tack så mycket. En amerikansk bluegrass-låt som heter Zack Dana's Reel, för vi kallar den för Doodly Day för att den börjar ungefär så. Tack så mycket! Ja, det finns ju hopp för spelmansstämman när man ser det här gänget. Klart under 50 år i alla fall. Är det någon som är äldre än 50? Ja, vad har du druckit för något som har hållit dig så ung? Nu kommer det en kille som är super på att laga dragspel. Instrumentmakare kan man väl nästan säga att han är, Mikael Svensson. Och vad han har gjort innan, det talar jag inte om just nu, utan det kanske han får själv berätta om. Mikael Svensson, en applåd! Tackar så mycket. Jaha, nu ska vi gå tillbaka lite grann i tiden här, tänkte jag, till dragspelets barndom. Dragspelet fyller ju nämligen 200 år i år. Det är 200 år sedan en ung tysk vid namn Friedrich Buschmann uppfann det första dragspelet. Och det var ju ett väldigt enkelt instrument. Och nu har jag inget som är riktigt så gammalt, men jag har ett enradigt spel här, för det var så de såg ut från början. Och det är Rolf som kommer och går ner för trappan där, tror jag. Det gör han, ja. Det är hans spel och det är ungefär 130 år gammalt. Och jag har lovat att spela ett par låtar på det. Så jag ska börja med att spela en låt på det här som heter Lura Valfrins polka. Thank you.
Tackar så mycket, tackar. Lite svårt att spela på ett spel som man inte är riktigt van vid, men det tog sig under tiden faktiskt. Men kände jag själv. Sen har jag ett eget spel med mig här. Och det här är ett av de första tvåradiga spelen. Det här är ännu äldre än Rolfs spel. Det är ungefär 150 år gammalt det här. Och det är ett äkta Gessner från Magdeburg. Och när man la på en extra rad på spelen så kunde man ju spela betydligt mer avancerade melodier än på de enradiga. Så jag ska spela någonting på det här nu, tänkte jag. Ska bara se om jag kan knäppa upp det. Så. Det här spelet har jag lagt rätt så många timmar på för spelbart. Tyvärr så är det inte originalbälg. Utan den är bytt någon gång på 60-talet. Men någon gång kanske jag hittar en bälg från tiden så spelet blir helt original. Jag ska spela en Rheinländer som Arne Modén brukade spela. Tackar, tackar. Inte så dåligt för en 150-åring, va? Jag tar en låt till på det här spelet, tror jag. Kan ta morfars schottis. Jag tar en låt till på Rolfs spel, tror jag. En Magdeburgevals. Thank you.
Tackar för mig. Tackar, tackar. Även äldre klarar ut det som ni ser. Och då menar jag inte han som spelar utan själva välja spelet. Och har ni någon gammal grej som står på vinden som inte funkar så vet ni vad ni ska ta vägen med det dragspelet till Mikael Svensson. Och kasta aldrig, han tar gärna emot dem som är helt undermåliga. Men man kan rädda mycket. Nu ska vi byta stil och jag välkomnar Ronny från Applaryd. Och han har suttit här bak och hämtat mod och kraft. Välkommen fram. En applåd till honom också så blir det säkert jättebra. Ja, hejsan allihopa. Jag brukar ju sjunga några sommarvisor när jag varit här på spelmansstämman tidigare. Det var väl sist, var väl 2019 om jag minns alldeles rätt. Och det blir även i år några sommarvisor hade jag tänkt. Så att, ja, sommarvisor. Två i alla fall. Den första tänkte jag sjunga en Dan Andersson. Och jag ska bara montera upp lite. Och sen gladde det mig faktiskt att han som spelar här innan, han satt och spelade. Och det tänkte jag, det blir jag väl ensam med dem, för jag har föredraget numera att sitta och spela. För jag gjorde mig ont i höften och skadade mig en gång. Och då är det bättre att sitta än att försöka att stå genom hela programmet. Jag har sett honom sitta bland ungar med dörren på hemgjord stol. Jag har hört Gunnar Wägerman sjunga till sin gnälliga gamla fiol. Jag kan minnas den reslige finnen och hans blick under buskiga bryn när han drog sina fagraste minnen från sin ungdom i Mattina byn. Och det var skämtsamma låtar från logen och visor han själv hade smitt. Han var gammal som bygden och skogen och hans hår var glesnat och vitt. Och har du lyssnat när topparna gunga i förhöststormarnas sus, eller hört Gunnar Wägerman sjunga när han sjöng, när han fått sig ett rus? Nu då! Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Och ett moln kunde skymma hans panna under stråkens darrande dans. När han sjöng sina visor om Anna som aldrig blev hans. Och ett moln kunde skymma hans panna under stråkens darrande dans. När han sjöng sina visor om Anna som aldrig blev hans. Jag hoppas att det gick fram. Jag hör inte själv, men jag hoppas att ni hör. Jaha, nästa visa. Det blir absolut en sommarvisa, hade jag tänkt mig. Jag ska bara ta fram lite papper här, så det känns alltid säkrare, vet ni, när man har ett papper framför sig. Även om den har suttit i 40 år så kan man aldrig vara säker. Vi ska se. Så, jo. Det blir ju en Mats Paulsson givetvis. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin.
Jag ville sjunga om Katarina till träklangsflöjter och all symbol. Men vindens toner blir sommarsånger. Jag bara lyssnar i Björklövs sång. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Det går en flicka i Aspelunden. Jag har ett gulat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrares sympati. Jag ville skriva en liten visa där ögonblick blir till evighet. Men ord blir stumma och toner döda, och visans tanke blir hemlighet. Det går en flicka i Aspelunden. Jag har ett gulat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrares sympati. Då blir det verkligen sommar när jag sjunger den här, och det blir en Evert Taube givetvis. Jag sjunger Dan Andersson, Mats Paulsson, nu blir det en Evert Taube. Och då blir det självklart Kalle Schewens vals. I Roslagens famn på den blommande ö, där ågorna klucka mot strand, och vassarna vagga och nyslaget hö, det doftar emot mig ibland. Där sitter jag ut i Versån på en bänk och lyssnar till tärnor och mås som störtar mot fjärden i glitter och stänk på jakt efter födan grås. Själv blandar jag fredligt mitt kaffe med kron till angenäm styrka och smak, och lyssnar till dragspelets lockande ton som hörs från mitt ugemål. Jag är som en pojke fast farfar jag är. Jag rosbyggen spritter i mig. Det blir bara värre med åren det där, med dans och med jäntornas bliv. Se måsen med löjan i näbb, han fick sitt, men jag fick en arm om min hals. Och eviga ungdom, mitt hjärta är ditt. Spel upp, jag vill dansa en vals. Det doftar, det sjunger från skog och från sjö. I natt ska du vara min gäst. Här dansar Kalle Schewen med Roslagens mö, och solen går ner i nordväst. Då vilar min blommande ö vid min vall, nu dunkelblå vindstilla fjärd. Och juni natt skymningen sänker sig varm kring sovande buskar och träd. Min älva, du dansar så lyssnande tyst och tänker att karar ett troll. Den skäller din barnsliga hand som jag kysst, och valsen förklingar i moll. Men hej alla vänner som gästar min ö, jag är både nykter och klok. När morgonen gryr skall jag volma mitt hö och vittja 200 kronor. Fördöm dig skymning och drag nu din kos. Det brinner i martallens topp. Här dansar Kalle Schewen med Roslagens ros. Han dansar när solen
Jag vill passa på att göra lite reklam. Jag tror, nu för tiden så beställer man ju konserter redan i november. Att man ska gå på konsert i november, december. Det gör man i juni eller i maj. Men jag tror att den 20 augusti kanske ni inte har gjort någon anteckning i almanackan. Då är det nämligen spelmansstämma i Flymen på andra sidan gränsen. I något som heter Kroksmåla. Och där finns det också något till livs och vi hoppas det kommer många spelmän dit den 20 augusti alltså. Andra sidan kullen här så köket, de tillverkar också många godsaker. Så när ni har hört färdigt här så det är bara gå över och få något i magen, fika eller något annat. Sill och potatis säger Rolf här, det är han uppfödd på. Nu kommer vi ha, om jag säger hålet i väggen, vet ni vem som kommer då? Han heter, det är min namn, är nämligen Sven, hålet i väggen. Välkommen. Jag fick en ölflaska här utav en man. Och den handlar om bryggeriet här uppe i Illinge by här. Det var ju så att de konkurrerade ju med Nättraby pilsner. Och Ådala bier var ju lite bättre tyckte man här. Så jag blev ju glad för den här flaskan för jag tycker det är kul med gamla historier. Carl-Ivar Lytt berättade för mig om det här just alltsammans det här om bryggeriet. De var inte så noga med alkoholhalten alltid, bryggeriet. Och gubbarna som var ute med sina hästar och så här, bönderna, de tog vägen förbi bryggeriet och gick in på baksidan och fick en skopa öl. Och ibland så var det starköl och gubbarna blev fulla och hästen hittade hem själv. Tanterna blev sura när de blöt det här. Så bryggeriet, om de blev stämda för tinget, för det var falsk marknadsföring kan man säga. Och det blev så här att det blev så bra så att försäljningen fördubblades för Ådala bryggeri när den här rättegången skulle vara. Och det gick en visa som gick så här. Ådala bier, Ådala bier, Ådala bier, den vill vi ha. Nättraby pilsner, Nättraby pilsner, Nättraby pilsner vill ingen ha. Ådala bier, Ådala bier, Ådala bier, Ådala bier, Ådala bier, den ska vi ha. Så det blir en riktigt bra reklam det där för det här Ådala pilsner. Jag skrev på mig, det var en vinter så gjorde jag en tango. En tango, längtan till sommaren. Och med durspelet, det är ju lite som bandoneonen är argentinska. Så jag spelar mest på utdrag, så här som det heter då. Thank you.
En tango till längtan till sommaren, och nu är det ju sommar. Jag har ju många... Jag ska spela en finsk låt. Kulkorin vals, ja. Luffans vals. Den har fastnat för den här låten. I Finland så är deras spel... De har fler basar och de spelar mycket i mål. Men nu ska jag ta och spela Kulkorin vals, ja. Nu ska jag spela en låt som är en sån oförskämd text, så den ska jag inte sjunga, men den är på engelska faktiskt. Nej, den heter... Det är en så kallad Tex-Mex-låt. Jag ska avrunda med den. Det ska egentligen vara... De spelar ju durspel i Sydamerika och på många platser, men spelen är stämda på olika sätt. Och det märks i den här låten. Vem var det du tänkte på när vi älskade igår natt, heter låten på svenska.
sedan jag. Nu kommer det några stycken som heter Ulrik och Kalle, om jag inte har alldeles fel. Det stämmer bra det, och ni får själva presentera vilka bitar ni ska spela. En varm applåd till Ulrik och Kalle. Jaha, lite orepeterat, men tänkte försöka oss på till att börja med Ölands nationalsång. Lite enkelt så här. Ganska fint faktiskt. Då kommer vi åt västkusten till inbjudan till Ekbacken, eller inbjudan till Bohuslän som det heter. Ska vi försöka oss på i alla fall.
Ja, det var en inbjudan till Ekbacken, kan det kännas som. Vi tänkte avsluta med en klassiker. Drömmen om Elin, som de flesta... Ni får gärna sjunga med, de som kan. En sjungande allsång här i Ekbacken. Det var allt för oss. Tack så mycket så länge. Då välkomnar vi fram Viola och Aja på nyckelharpa. Ge dem en varm applåd. Vi ska börja med att spela Annas visa. Och jag kan berätta att den harpan jag har, den byggde Lalle Lytt, som ni kanske känner till. Han byggde den 1995. Thank you.
ska Viola byta... Nu ska Viola byta till durspel och då kommer vi att spela Skomakar Wigers polska. Nu är det Jimmy och Emily, vad vi har väntat. Varsågod där fram. Också de tycker jag ska få en varm applåd. Jag hade inte tänkt att vi skulle hamna här i gropen idag, men det var någon som övertalade oss att gå ner här. Nu för tiden spelar vi mest på midsommar och jul och då blir det mer små glodorna och sådana saker. Så att vi tänkte vi får fundera ut något vi kan utan till från förut. Vi brukade spela mer. Så vi drog med oss kanske lite hjälp från Sven här som vi har spelat med förr också. Så han kommer nog hjälpa oss lite också. Vi tänkte köra Fredriks gånglåt först. Nu ska vi köra Linnea. Ja, av evigt tåb.
Vi ska prova med en brudvals som Sven har skrivit, som vi spelade ihop förra åren. Vi får se om vi kommer ihåg den. Det är vi som Ronny sa, alltså det är syskontrion och det är bröderna som börjar med en känd bit, When I was 64, men de har döpt om det till When I was 84. Ja, det blir sångpremiär för mig inför publik, kan jag tala om. Och den här melodin, den sjunger vi i SPF-kören. Det har blivit nästan på en signaturmelodi för SPF-arna. Lite rolig, lite härlig melodi, och förlåt ifall det låter lite falskt från min sida. Det är Ronny som sjunger och jag bölar med. Det var alltid god då. Ett, två, ett, två. Lite dåligt ljud här. Ett, två, ett, två. Okej. Okay. Ja. Hur ska det bli min ålderomsorg when I'm 84? Kommer ni att skicka hit en femsamarit som städar, dammar, tvättar min skit? Får jag någon fotvård, handla någon mat till vårt koncentrat? Får jag någon färdtjänst, färga mitt hår when I'm 84? Får man ha julgran med levande ljus i ett servicehus? Får man sitta uppe efter klockan sju? Får man gå till sängs med sin fru? Får man ha påskägg? Får man ha skägg? Dricka parador? Får jag vara vaken? Får jag vara naken när jag fyller år? Hur ska den bli med min äldre omsorg when I'm 84? Kommer ni att skicka hit en hemsamarit som städar, dammar, tvättar min skit? Får jag någon fortvård, handla någon mat till vårt koncentrat? Får jag någon färdtjänst, färga mitt hår when I'm 84? Får man ha julgran med levande ljus i ett servicehus? Får man sitta uppe efter klockan sju? Får man gå till sängs med sin fru? Får man ha påskägg? Får man ha skägg? Dricka parador? Får jag vara vaken? Får jag vara vaken när jag fyller år? Tack ska ni ha.
Alltså syster till de där bröderna. Och jag har varit här på spelmansstämma i många, många år. Uppväxt här och kommit på spelmansstämma. Och för cirka 7 eller 8 år sedan på en stämma så stannade jag kvar efteråt. Och då satt det några spelmän och spelade nere vid Slättaflystugan. Och då kom de att börja spela polskor. Och jag har dansat polska. Om man säger att folkdans är här och gammeldans är här, så är polskor här uppe när det gäller dans. Och det hade jag inte fått dansa på jättelänge. Och så spelade de plötsligt en orsapolska. Kalle Moreos brukar spela orsapolska och de är väldigt knepiga och snirkliga. Och då hände det något fantastiskt som jag har tänkt länge att jag skulle berätta. Nu gör jag det. Där skulle jag börja på. Ja, ja. Låt mig tillägga en sak. Vi har alltså tränat på den här ungefär 2 minuter innan jag kom ner här på scenen. På vilken scen? På spelmansstämman i byn, där steg musiken mot skyn. De spelar polka och hambo och schottis och vals. Men när polskan kom lös, de spelar orsa med klös. Jag blev som tokig i knoppen, jag tänkte ej alls. För då kom där fram en stilig man och dansade med mig minsann. Med sina långa jeansblå ben mot mina runda knän. Jag tänkte så nära vi var, jag tänkte så nära vi var. Men vad har jag för glädje av detta idag? Jo, jag tänker som så, det smakar fågeln då. Så länge som det som vi fick hålla på. Jag... Där sjutton är det, fänger nu igen. Då kom... Jag frågar inte mig. Jag misstänkte att jag skulle komma fram. Då kom där fram en stilig man och dansade med mig minsann. Med sina långa jeansblå ben mot mina runda knän. Jag tänkte så nära vi var, jag tänkte så nära vi var. Men vad har jag för nytta och glädje idag? Jo, jag tänker som så, det smakar fågeln då. Den lilla stunden vi fick hålla på. Bravo! Så kan det gå när inte hasten är på. Ja, mina vänner, då är det avslut för den här gången. Och jag tycker det har gått jättebra för alla som har, trots liten träning som man säger 2 minuter innan, så gick det fantastiskt bra. Och jag hoppas verkligen att ni kommer tillbaka nästa år 2023 och tar med er lite mer goda vänner och släktingar vad ni kan räcka upp. Än en gång tack, och nu avslutar vi med Ulrik och Oskar. Varsågod. Så jag tänkte, det var så kul att spela, och Oskar, min brors son, han har inte hållit på att spela dragspel så länge, men han är mästare på piano. Vi skulle ta ett par amerikanska roliga låtar. Vi ska börja med When the Saints Go Marching In. Thank you.
det var en liten snutt på When the Saints. Nu ska vi ta en ytterligare en amerikansk som alla känner igen, Oh Susanna. Det var en liten snutt på en känd låt. Sen funderade vi på ifall vi skulle spela ett par verser på Fattig bonddräng. Det kanske är någon... Ronny kanske vill sjunga Fattig bonddräng. Då måste jag ta fram texten. Har du texten? Ja, jag tror det. Vi kan ju ha Ronny till att sjunga ett par verser på Fattig bonddräng, för han är så duktig på att sjunga. Då kan vi färra och spela till Ronny. Vi kan börja spela kanske, så kan han komma när han hinner. Ja, precis. Nej, men du har ju den på rätt av, va? Jag kan ta den i David. Ja, jag kan ju bara säga det att det blir lite mer här. Det blir, de här grabbarna är inte de sista. Nej! Plocka på lite här, förstår ni. Allt är improvisation. Och nu fick jag plötsligt ett uppdrag som jag inte var ett dugg beredd på. Men vi kör, får vi se. Så ska det vara här i musikvärlden. Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knokar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojtar, visslar och svär. Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blir livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrka, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar knoget igen. Så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag plöjer och sår. Jag kör mina oxar och jag häschar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist vill jag dö. Står där fattig bonddräng in vid himmelens port. Lite rädd och ledsen för det synden jag gjort. Man ska inte supa, hålls med flickor och slåss. Herren Gud i himlen är väl missnöjd förstås. Men då säger Herren, fattig bonddräng, kom hit. Jag har sett din strävan och ditt eviga slit. Därför, fattig bonddräng, är du välkommen här. Därför, fattig bonddräng, skall du vara mig när. Och jag, fattig bonddräng, står så still inför Gud.
sen klär han på mig den mest snövita skrud. Nu du, säger Herren, är ditt arbete slut. Nu du, fattig bonddräng, nu får du vila ut. Vi lovade ju lite till och Mikael Svensson ska inte bara spela, eller han har ju spelat duspel, men det är inte det enda han kan. Han spelar även femradigt. Och Mikael, det vet ni, ni som har instrument, ni kan vända er till honom. Så får ni hjälp om ni har något dragspel som är lite gärligt. Men det hjälper inte fingrarna så, utan det är dragspelet som det ska vara fel på. Annars så tror jag inte att han kan lära ut det. Men Mikael, nu ska han spela på det stora dragspelet. Varsågod. Tackar så mycket. Jo, jag tar ett par låtar på ett stort spel också, när jag ändå har det med mig. Och jag har ett, det är också ett äldre spel som jag har här, det är ett Ranko. Ett av de första spelen som Albin Hagström importerade från Italien innan han startade sin egen fabrik. Så tog han hem spel från Italien, och det här är ett av dem, det är tillverkat 1934. Och jag ska spela ett par låtar på det. Jag ska ta en först som heter Flickornas Boston. Tackar så mycket, tackar. Jag tänkte jag tar en låt som passar rätt så bra här, som heter Sommarbris. Det blåser ju lite sommarbris här i träden, tycker jag. En fin vals som är gjord av Anton Åsblom. Han var också en skicklig dragspelstekniker. Han var världsberömd på att stämma dragspel faktiskt. Han har gjort denna valsen. Thank you.
Tackar. Tack så mycket, Mikael. Och det var sista melodin här nerifrån idag. Och jag vill tacka er för att ni kom och lyssnade och hoppas att ni har haft en skön och trivsam eftermiddag. Nu återstår lite buskspel på andra sidan backen här, och där borta serverar vi kaffe med dopp, sill och potäter. Det finns dricka att köpa och det finns varmkorv att köpa. Och glass till och med. Så tusen tack allihop för att ni kom. Och Anders Idberg tycker jag är värd en applåd. Han sitter där framme med sin filmkamera. Och det här kommer att sändas ut på YouTube framöver. Så om ni vill titta på det igen så får ni göra det. Än en gång, tack för att ni kom. Tack så mycket. Och så ljudteknikerna Magnus och Sven Haraldsson. Tack ska ni ha. Hey, boy, yo, yo.
Thank you.